gode Gud att du är här, älskade. Åh, vad jag har saknat dig. Vi har ju inte sett varandra sen sist. Så underbart att du är här. Jag skyndade så jag blev nästan tvär. Åh, res dig min vän. Det är Robin och hans män. Oj. Hans muntra män. Jaha. Som är på väg. Fastnar. Men innan de kommer. Ja. Innan de kommer, ja, så vill jag, ja, att du, ja, ska veta, jajamän, att jag, Lady Marion, ja, aldrig någonsin har haft en bättre älskare än du. Tack. Ja, det var bussigt sagt, tycker jag. Du kanske tycker att vi... förresten, det är... Om Robban är på väg så kanske det är lite dumt att vi... Men ändå, va? Lite kanske. Han kommer nu. Se till att han inte märker någonting. Han är så svartsjuk. Ja, jag lovar. Robin! Var hälsad! God afton! Så det här är mannen som vaktar min Marion när jag är på jakt med mina muntra män. Ja, just det. Hon är så glad nu för tiden. Ja, man vad gör... Vad har du gjort med henne? Man gör så gott man kan. Ja. Och nu är det här för att du vill bli en del av vårt laglösa band. Ja, absolut. Ja, jag är förstås Robin Hood. Ja. Och jag är Lille John. Ja. Och jag är Broder Tuck. Vem är du? Jag är... Det är hemligt. Varför är det hemligt? Därför de får inte veta det på slottet. Sheriffen i Nottingham, min pappa, han... Aj, jävlar. Ja. Säg mig, varför vill du bli en del av vårt laglösa band? Jag har alltid tyckt om friluftsliv. Kom och sätt dig här med oss så får vi prata. Tackar. Det går ett rykte om att en fiende vill infiltrera våran grupp. Jaså? Hur ska vi kunna veta att det inte är du? Nej, men det är inte jag. Nej, absolut inte. Nej då. Det måste vara någon annan. Jag har hört talas om någon munk som skulle vara ganska otäck, som håller på att försöka tränga sig in både här och där. Som medlem i Sherwood-gänget så måste man ju kunna kämpa. Ja, jag kan kämpa. Ja, men ta då din stav och visa oss din unika kampstil. Ja, det är den här. Ha! Imponerande! Ja, det funkar varje gång. Var har du lärt dig den här någonstans? Det har jag lärt mig på per korrespondens. Jaha. Brevkurs. Bara våra vänner känner till hur man signalerar när man behöver hjälp. Ja. Vad är det man ska göra? Alltså, man ska bara blåsa tre muntra toner i detta horn. Just det! Vi har hört att du är en mycket framstående hornblåsare. Ja, då. Blås för oss! Okej. Nej, en muntrare ton. Muntrare? Ja, en muntrare ton. Du blåste vår hemliga älskogskallelse. Ja, det var min flit. Hoppas de inte märkte någonting. Kände du av tonen? Hur kan du känna till den älskogskallelsen? Jag har gått på musikhögskolan och det är det första man får lära sig där. Det är det. Du har övertygat oss. Ja. Du var hemma här bland Robin och hans muntre män. Och kanske jag får blåsa lite sen. Ja, kom. Ja. Låt oss vara muntra tillsammans. Ja. Visa oss din dans som Lady Marion har berättat så mycket om. Den där muntra dansen. Den muntra dansen. Ja. Då kör jag igång.